Jag köpte den här Bamse idag. Och det här med rökningen på krogen, det kan man inte släppa tydligen. Det var ju rökförbud för drygt ett år sedan här. Och även i Bamse tar man upp det. Farmor har öppnat rökfri krog på Höga berget. Alla djuren är där för att ta sig en jävel. Där sitter Krösus Sork och tar en after work öl. Katten Jansson sippar på en jägermeister. Åh, vad det är skönt att krogen är rökfri, säger Bamse. Och tar en stor klunk öl. Ja, det blir skönare så, säger farmor. Och häller upp sig en 8 Baileys. Då känns en kall vind dra in genom krogen. Det är lille Skutt som kommer för att ta sin dagliga whisky och dra 2 linor kokain. Han går fram till disken. En 6 whisky, säger lille Skutt. Åh nej, det här blir trubbel, tänker Bams. För han vet att lille Skutt alltid tar en cigarett efter sin whisky. Sagt och gjort, lille Skutt tände sin cigarett. Då säger mannen bredvid honom. Det är skådespelaren Ulf Blundberg. Ah, jag tycker du släcka den här cigaretten? Det är rökfritt här på krogen. Ja, det är lysande. Eller vad säger du, Lennart? På andra sidan står Lennart Jäkel, skådespelaren. Jag tycker du ska släcka den där cigarettjäveln. Kaninjävel. Det är bäst ni går ut ett tag, säger farmor. Så lille Skutt och jag får reda ut den här saken själva. Det är tyst i hela byn. Allt som hörs är Skalman som provskjuter mockfjärdsrevolver. Så hörs 3 starka smällar och ut flyger lille Skutt genom fönstret. Han landar ute på marken. Farmor tittar ut genom det urblåsta fönstret. Där fick du smaka bly. Kaninjävel. Ja, tack så mycket. Det var en fantastisk publik. Tusen tack. Tack så mycket.